Så Jocke Lilleskjöld, du är på Projektnäring 2023. Yes. Och prata lite om hur ni har strukturerat om utbildningarna på elektroteknik på KTH. Ja. Och det var ju en anledning till att ni gjorde det, för att hålla den up to date. Men vad är det ni har gjort i stort kring projekt och andra discipliner? Ja, men vi kan säga att vi påbörjade egentligen en resa redan 2000 och började försöka förändra hur vi jobbade, göra om en skrivkurs till en riktig projektkurs. Sen tog det faktiskt 7 år innan vi byggde nästa kurs och tog nästa steg. Och då hade ett koncept kring hur man driver ingenjörsutbildning kommit upp på banan som gav oss styrka att fortsätta förändra. Så då försöker vi bygga in olika steg i ingenjörsgärningen och träna projekt, kommunikation och ledarskap och jobba i grupp i de kontexten. Så de får olika utmaningar. I ettans kurs får man en utmaning kopplad till de kurser man läser där, som är då man får en Arduino och ska bygga en robot som löser vardagligt problem. I tvåans kurs så är det lite mer elektromagnetism och fysik. Och i treans kurs så kopplar det till de forskning som vi har, framförallt de olika masterprogrammen. Och vad resulterar det i för något? Det resulterar ju massor med kul produkter och att de får en känsla av att de kan göra saker och ting. Men sen resulterar det också en kunskap i hur man strukturerar sina studier. Vi ser att det här påverkar studieresultaten också, att de har blivit bättre. De förstår att driva projekt, de förstår att samarbeta. Det ger en massor med olika färdigheter som vi inte klarade av tidigare. Och mycket har att göra med liksom längden och att det blir ett resultat. För det här blir någonting annat än att hålla på med massor med laborationer. För de blir stolta över det de utvecklar och sina produkter. De får visa upp det på olika sätt. Jättespännande, och tack så mycket för att ni fick ta del av det. Ja, tack så mycket.